Tjena dig gott folk. Det är dumstruten som är här nu. Jag representerar regeringen, Stefan Löfven. Jag är nog lika jävla blåst i huvudet som vad de är. Men det var inte det jag skulle prata om nu egentligen. Sen är det, jag tittade på här programmet Talang på TV4 som började klockan 8. Och jag måste säga det här jävla avsnittet på det här programmet, det var det sämsta jävla skit jag har sett. Han är en långa kille som är programledare, han är med i Idol, han är överallt på Kockarnas kamp och allt på det. Han är jävligt duktig den killen, jävligt trevlig, det är inte fel på honom. Men han tjötar ju huvudet av folk ikväll. Herrejävla vad käften gick på honom, och det var alltså långa introduktioner om varje jävla medlöpare eller medverkande. Herregud, halva programmet gick ut och tjötade om introduktion om den här personen och vad kan det nu vara. Och han är långa jäveln, han är jättebra, men han tjötar ju för fan sönder programmet. Och ska vara så jävla kikt och det ska vara så käckt och det ska vara så roligt. Fy fan! Och sicken jävla skit det var ikväll. Det har varit mycket bättre i Talang. Ikväll var det rena jävla soptunnan. Det är tummen ner så. Med allihop. Det var den där unge killen som sjöng och spelade piano. Och han är där stå-upp-komiken. Den unge killen, han är ju bara en ung grabb, men jag tycker det var den skiten. Och jag försökte få tag i mejladressen till TV4, men det finns ju inte någon möjlighet i helvete att få tag i den här mejladressen eller kontakta dem, för det kommer upp en jävla massa annan skit bara som jag inte har bett om att få reda på. Man kan inte mejla till dem. Jag skulle mejla till dem och säga det att det var det sämsta jävla skitprogrammet de hade ikväll. Men det kan man inte göra. Är det någon som vet och har någon mejladress till TV4 så skicka den till mig på, eller skriv den på tuben eller vad fan någonstans. För jag ska skriva och tala om vad jag tycker och tänker om det här jävla dödskallehuset, alltså TV4. De är ju för fan, de är ju värre än SVT. Och SVT ska vi inte prata om, för det är ju det största jävla idiotföretag som finns. Och det är Sveriges riksdag som betalar, vi skattebetalare som betalar den jävla skiten. Och det här TV4, det blir ju sämre och sämre, den jävla dyngan alltså. Ja, jag är så förbannad så jag kokar i mig alltså. Jag var tvungen att ta på mig den här jävla dumstruten som ni ser. Den symboliserar hela regeringen och TV4. Och ingenting annat. Alltså det är helt jävla otroligt. Om jag kan sätta pengar och reklam på och köra sån skit som ikväll på TV4 Talang. De pratar ju sönder hela jävla programmet. Jag fattar inte det. Ni får ursäkta mig att jag är så aggressiv just nu. Men jag känner bara det att det här måste ta slut alltså. Det ena idiotin efter det andra. Det finns ju inte någon måtta på alla jävla idioter som håller på. Och så kom vi osökt in på det här med Miljöpartiet också, läste jag kväll. Tror ni fan inte att de har ökat i mätningen när de är över spärren nu? Hur i helvete är det möjligt? Är folk, har alla jävla fått corona på hjärnan eller bara vad som har hänt med folk? Hur i helvete är det möjligt att Miljöpartiet kan öka i mätning? De skulle ha en fot i röven ut så långt till målen de kunde komma. Ja, jag fattar inte. Jag är borta vad jag är dum i huvudet eller så. Jag på super på hjärnan eller någonting. För något fel är det. Någonstans är det fel om det är på mig. Är det väljarna eller folket? Jag kan inte fatta att jag kunde öka. Det är väl ren jävla propaganda och lögn bara skulle jag tro. Det är jävla floskler som de kommer med bara. Som folk ska gå på. Och de har fått en ny sån där jävla skata i Miljöpartiet efter den andra apjäveln med sin gubbes bil och det. Lövin eller vad hon hette, fanskapet, åt helvete med henne.
Nu kom det en ny jätteträd i henne som är lika dum i huvudet. Och säkert jävla as alltså. Ja, när jag får sluta innan jag blir avstängd här, för jag blir rosenrasande alltså. Jag är så förbannad både på det här jävla TV4 och den här Miljöpartiet alltså. Ja. Egentligen, antingen så ska man engagera sig eller så är man fan inne, för annars får man hjärtinfarkt, antingen eller. Så är det bara. Ja, ja. Mina vänner, ni får ha en fortsatt trevlig kväll, ni som tycker det var roligt på TV4 och Talang och alltihopa. Jag skiter i det. Jag får titta på någonting annat istället som är roligare. Men ni får ha det så trevligt. Jag ska ta mig så och hälsa er god kväll och fortsatt trevlig kväll. Och sköt om varandra. Tjingling.